En restaurangägare vill ta reda på vad kunderna tycker om menyval, service med mera. Att fråga alla kunder under en dag blir för tidskrävande. Han tänker därför göra en stickprovsundersökning. Vilken av följande urvalsmetoder ska han välja? Motivera ditt svar. Okay, om vi väljer metod 1, fråga alla kunder som serveras av en slumpmässigt vald servitör under en dag. Som har sagt innan, då är det väldigt tidskrävande, den här. Det är inte bra. Alla kunder är inte bra. Fråga var femte kund som besöker restaurang under en dag. Det är bra, var femte bara. Så har vi bara 20% av kunderna. Fråga alla kunder som ätit en slumpvis vald maträtt under en dag. Som sagt, metod 1 och 2, att fråga alla kunder, är väldigt tidskrävande. Så det är bra med den här, metod 2. Är det bäst. Metod 1 till och med är att du ska välja en servitör. Det är inte så bra heller. Att det bara är en servitör som ska vara med i undersökningen. Det ska vara alla servitörer. Det spelar ingen roll vilka servitörer, det skulle vara vilka kunder som helst, var femte. Så det är metod 2 jag skulle välja.